Dianetik, hur tanken påverkar kroppen, offentliggjordes för världen den 9 maj 1950. Den blev en omedelbar bestseller och satte igång en gräsrotsrörelse som gav upphov till omkring 750 dianetikgrupper nästan över en natt. Därefter grundades de första formella dianetikorganisationerna, flera stycken från Elizabeth i New Jersey till Los Angeles i Kalifornien. Och så stor var folks efterfrågan från alla håll att L. Ron Hubbard reste kors och tvärs över hela landet och gav föreläsningar, visar hur det gick till och själv instruerade studerande i dianetikens tekniker. Men om detta bara var en kort glimt av dianetikfenomenet omkring år 1950 skulle det under de kommande 50 åren bara växa sig större och större för varje år. Dianetik hamnade åter på New York Times bestsellerlista i ytterligare 100 veckor, vilket var historiskt, och hamnade på 100 listor till över hela världen. Därför hedrades boken genom att kallas en av de mest betydelsefulla facklitterära verken under 1900-talet och har dessutom översatts till över 50 språk, från afrikans till hindi, mongoliska till portugisiska, kinesiska till zulu. Under tiden skaffar sig en ny person boken var 4,8 sekund och inleder äventyret i detta vidsträckta och hittills okända rike en centimeter innanför pannbenet. Och precis som i maj 1950 engagerar sig 2000-talets läsare i att förbättra inte bara sina egna liv utan även sina familjers, vänners och samhället. Därför finner man dianetikstiftelser, organisationer och grupper på gräsrotsnivå i 160 länder. Så för att ge en snabb global rundtur visar vi nu bara några glimtar av dianetikens värld idag. I Bolivia, från Santa Cruz de la Sierra till Cochabamba-dalen och huvudstaden La Paz levereras det dianetik bland läkare, designers, arkitekter och egna företagare. I det afrikanska landet Mali finns nu en dianetikgrupp med hundratals medlemmar, vilka man finner hela vägen till Timbuktu. I det italienska industricentret Modena utbildar sig hundratals åt gången till att bli dianetikutövare. I Frankrike är det dianetik i Marseille i väst och längs Rivieran i Cannes och Nice i öst. I östra Europa finner man dianetik över hela Balkanhalvön, från Slovenien och Serbien till Bosnien och Makedonien. Och i hela Ryska federationen finns nu över 100 grupper, från Moskva och Sankt Petersburg till Arshamas och Astrakhan vid Kaspiska havet. Till och med i Nepal vid Himalayas fot finns det 6000 dianetikauditörer i 7 städer, vilket inbegriper det legendariska gurkafolket. Det finns mer i Pakistan, Bangladesh och på Filippinerna. Och tusentals andra använder dianetikens tekniker på Taiwan, i Japan, på Nya Zeeland och i Australien, till och med så långt bort som på Papua Nya Guinea. Så dianetik är förvisso inte bara den bäst säljande boken någonsin om det mänskliga sinnet. Den är också ett i sanning globalt fenomen. Men förutom allt detta har vi vad dianetik innebär för var och en som skaffar den. Här är boken som kan bli ett äventyr och göra dig till en mer förnuftig, mer kompetent och lyckligare person.